Ja, det gjorde han. Men nu är det race. Nu är det inget tillkort. Nu är det race på riktigt. Det grejen är att båda två faller. Ja, det här är riktigt kul. Nej, det var just Kalle. Jag tar inte. Han fick plats smått på bakhjulen där. Ja, det är riktigt. Ja, det här är lite drivbåk också. Det är klart det är. Det här är jättekul. Björn Holmberg alltså, hårdbock i vänsterbanan mot Charles ur i högerbanan. Ja, det blir helt lysande. Det är precis sån här race vi ser. 10.47 har bocken kört och Charles har kört 11.19 än så länge. Men låt inte luras av dem på tid. Jag skulle säga att det där kan båda två bättre än så. Oj ja. Och nu kommer de inte att lyfta av i alla fall. Nej, nu kommer Björn. Oj. Ja, det var nerver där.